Ja. Nu går vi. Jag drar frågan här. Då går vi nu. Höger sida. Frågan. Och så trycker vi till vänster sida. Gå över den första va? Och bakom den andra. Går det höj lite högt här nu? Blåa flaggan. Ja, jag ser den. Det är bara benbenet. Ja, vi fick lite avstånd till de här sista. Ja, riktigt skönt. Ja, härligt. Social media, fram med telefonen eller?
och körde över dem och förlorade lite. Jävla halka på. Jag fick ju åka rätt länge i folkskickligt. Jesper, ja, hela vägen. Ja, inte hela vägen. Det var halva i alla fall. Hoppa ner. Så jävla surt. Men det är ju inte kul att slå i det läget.